Välkomna tillbaka. Och jag frågade Adrian precis innan, vad ska vi göra i denna del? Och jag lät honom inte svara. Han sa bara ja. Så vad ska vi göra i denna del? Ja. Okej. Då vet vi. Ja, jag vet inte. Ja du, vad ska han vi göra? Han ändrade sitt ja till ett nja. Ja, så att nu ligger vi... Nu ligger vi riktigt illa till. Jag hittar en pytteliten kniv. Ska jag byta pocket knife? Ska jag byta ut min motorsåg? Jag känner nästan för att göra det. Bara för att bråka lite med tittarna. Du är ju lite wild and crazy. Ja, ja. Tänkte att vi kanske ska vi möjligen... Oj. Det är någon som spänner skinkorna riktigt när han tänker. Jag hör hur du bara klatschar. Japp, lyssna. Oj. De måste ha varit väldigt långt ifrån varandra innan du spände. Ja, jo, jag drog ju ut dem. Mm, det är ganska häftigt. Tack. Jag skulle behöva dra ner min sickness, så att säga. Jag är på 64%. Sprängs den ifrån mig så här. Fan, att du vågar ta risken. Wild and crazy. Ge mig pengarna. Jag vill ha dollartecken. Varför? Vänta. Nej. Här finns det en frying pan. Ska vi testa vad som händer med carjack? För all del. Vart har vi bilen? Där har vi bilen. Jack that car. Jack that car. Vänta, först ska vi testa bara. Okej, okay. Den har 0% på allting och 0 kilometer. Den har gått 4 meter totalt. Oh! Jag fan vad det huvudet med den jävla bilen. Okej. Varför? För att man kanske välter den av misstag och vill ha tillbaka den. Kickflip. Det var en kickflip på high. Det var en kickflip på high. Vänta, vad händer? Sätt dig i bilen. Okej. Okay. Där bak, sätt dig bak i bilen. Lite mer så här roligt att du sitter bak. Ska vi se, sitta bak i bilen. Nu ska vi se. Hallå? Ja, vänta. Ska vi se. Händer ju ingenting. Det kanske inte händer någonting när någon är i bilen. Nej, det är inte mer än rätt. Det är inte mer än rätt. Nej, det var det tråkigaste jag varit med om. Annars hade jag kunnat skada knoppen. Ja, för sig. Ja, vad skulle vi göra i den här delen? Vi springer bara runt och lootar. Vi har lootat samma stad jättemycket nu, Adrian. Ska vi inte gå åka till något härligt ställe så som... Det låter som någon är sugen på ett äventyr. Ja. Fan, vad ligger katanas överallt? Ja, det är faktiskt väldigt överflöd av katanas! Vart är du? Där du lämnade mig. Jag trodde den här stolen var en zombie, men det var bara en vit stol som stod utanför. Då är man extra jumpy när man tror att det är en zombie-stol. Ser det bra ut när jag ligger här, va? Oh ja. Den där månen är ju fullkomligt... Alltså här ligger en katana också. Katanas. Överallt. Och Swift Magazine. Men ska vi... Vänta, går de att förstöra dem här kanske? Nej, troligen inte. Men är det något roligt bakom dem ens? Nej, det tror jag inte. Troligen inte. Det skulle vara kul ifall det fanns vissa ställen, ifall de gjorde så att vissa ställen bara går att komma åt med C4. Det skulle vara något faktiskt. Det skulle vara helt jävla otroligt faktiskt. Ska vi ta oss till en annan by eller något? Hallå, vart är du ens? Innan du börjar gola så som du alltid gör. Gola, är inte det när man challar? Det är när man challar. Ja. Jag kan inte hoppa för jag har ingen energi. Kan du... Det ligger lite shells här antar jag att det är. Ja, och ett schackspel. Ska vi köra? Du dunkar huvudet rakt i. Va? Jag kommer inte att kolla när jag går in i inventory. Kolla, nu dricker jag bottled water. Jag bara slösar den sådär. Kolla in nu då, när jag spelar schack. Ah! Det är inte bästa sättet att schacka på. Ah, men ifall vi ska loota så vill jag faktiskt bli av med lite saker. Ja, jag med faktiskt. Men jag plockar på mig lite buckshots här för att du snosade. Ja, men vi går till närmsta läger, vilket är vårt eget läger. Vad fan är det här? Oshanka? Vad fan är en Oshanka för något? Jag tror det är ett riktigt bra vapen. Nej, det är inte ett vapen. Nej, det är en jävla sån där hatt. Valti kommer med sin Oshanka. Det är en sån här.
Ooh, nice Ushanka you got there, bra. Visst var det bra vapen förresten? Ja, jättebra. Du, ja, du, det är ganska bra vapen, kolla här. Kolla på det här schackbrädet. Det är kul också när du slår med tangenten hårt, så det låter som du dunkar rakt. Ja, det blev ju inget roligt för tittarna där alls, för att de såg inte vad som hände. Ja, men jag kan förklara med en målande beskrivning. Jag valde att trycka på en knapp så att det lät perfekt tajmat när hans karaktär slog i huvudet i ett schackbräde faktiskt, som låg på disken i en vapenbutik. Faktiskt det närmsta schackbrädet. Ja, ja, det går inte att återspegla, återberätta. Oj, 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 där höll du på att slå mig rakt där solen skiner. Ja, men precis. Men ska vi? Jag har plockat på mig lite cloth. Vi ska ju, vi ska ju gå till lägret och loada av lite. Ja, ja. Precis. Jag hoppas det är uppdateringen. Jag har hört att han kanske ska om lite crafting-recept, utvecklare. Du, jag ska skicka ett jättelångt klagobrev som säger: kan du göra kistor bättre? Kan du snälla göra kistor så att de tar mer? Kan du snälla göra det för mig? Och framförallt att de är lättare att bygga. Det är ju fan en process på 10 minuter nu nästan. Ja. Jag är överdrev förstås. Och sen ifall han säger nej. Ja, då får vi helt enkelt... Då skickar man bara ändå stå. Answer. För sig så är han ju... Han är ju... Vad är han? 16 år. Då kan vi ringa hans mamma. Ja, precis. Det hotet gör så att... Så att han springer med svansen mellan benen. Gillar vad jag hör. Så jag är redo för ett äventyr nu. Jag har fan för, lite för mycket på sickness för att jag ska vara totalt avslappnad. Men har vi nå... Jag har, vi har ju medicin och sånt där. Har vi några spikar, tänkte jag? Ja, jag tror vi har. Ja, men det har vi. Du ska jag lära er, ni tittare, något helt ofantligt otroligt. Man kan gå in på crafting. Sen måste jag göra rätt här, annars är det väldigt pinsamt. Kan man lägga nails... Och så kan man göra... Tydligen kan man göra någon sorts trap, men det är inte det jag ska göra. Så kan man ta shells och lägga dem där. Vad fan? Och lägga dem... Nej, vad fan? Lägga dem där. Sådär. Och sen kan jag kräfta, kräfta, kräfta. Sorry, vad som hände? Fan, jag står och tar massa sprutor i förhoppning om att... jag tror adrenalin och morfin i förhoppning om att sickness ska gå ner. Det har inte hänt någonting. Det är antidote du behöver då. Ja... Jag ska se om jag har någon sån. Jag har ju en liten brygd uppe på där som jag gjorde. Jävlar, med pinkberries. Om du tar 2 pinkberries och krossar dem så får du ju någonting som motsvarar ett motgift. Jaha. Och vi har det på övervåningen. Men, varför tar du inte den då? Ja, men jag får, hur mycket, du har ju inte speciellt mycket på sickness, antar 40, jag. 42. Shit, mannen. Jag ser att du har lagt en Ushanka uppe på taket. Men har jag 2 stycken? Jag har ju fan 2 stycken kartor. Det är det. You're a man of secrets, Walter. Ja, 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 det är. Här kan jag ju lägga lite duct tape. Men jag har märkt att det här spelet består mycket utav att flytta saker och lägga dem på något annat sätt istället. Så jag hoppas verkligen att han fixar lättare inventory på sätt och vis. Jag tror den kommer göra justeringar på den. Men det är som sagt alltså... att just nu så känns det här spelet som ett spela 5 minuter, fixa inventory 20 minuter. De spelen. Men vad fan ska jag lägga? Kolla, nu är jag i det här jävla dilemmat. Jag har 2 stycken purification tablet blies och jag vill inte bara kasta iväg dem, för de är... Men... Jag har en moldy water om du vill. Ja, men ta dem du. Det här är ditt. Men jag vill inte men det är din huvudvärk nu. Hej då, Sveis. Okay. Vill du ha en karta för det? Vänta, purification tablet. Det kan jag dra ner min smitta med. Ja, nu är du väldigt glad helt plötsligt. Ah, jag drar ner till 5% bara. Jag använder båda till det. Okej, jag får tillbaka den. Nej, men nej, du kan använda den. För att jag vill absolut inte ha den. Där har du en karta i alla fall. Och jag har jag vill inte ha en karta. Men vi måste ju hitta hem. Men jag kollar om jag har någon kista som har... Nej. Jag antar att jag kan dricka lite cola. Jag hörde någon poppa en cola. Det var jag, mannen. Här har vi vaccin i och för sig. Men drick det då. Alltså vi har jättemånga canteens.
tar ut en kantin och lägger in en karta där. Ja. Vi har på tok för många kantins. Det är ingen som behöver så många kantins. Nej, faktiskt inte. Jag önskar att det var lättare att crafta lådor. Jag önskar att man inte behövde vara i sitt läger i 40 minuter innan man kunde göra någonting. Hej, det där var så uncalled for. Ska jag gå in här så som UFO gjorde i delen? Om ni undrar vart UFO är så att så. Ja, det kanske vi borde sagt förra avsnittet, ja. Men take it away, Walter. Avsnitt 9 var det sista avsnittet han var med, men vi kanske pratar med honom något mer om att vara med på några mer framtida videos. Det skulle vara kul. Fastnar jag för sig. Jag måste lägga mig ner för att komma loss, tror jag. Vad heter det? Ni får gärna skriva också. Vi märkte att ni tyckte väldigt mycket om när vi får gästade. Och det var väldigt kul att spela med honom. Så vi vill gärna ha med honom flera gånger. Men ni får även skriva om det andra personer ni vill att ska gästa den här Unturned-serien. Ja, för att idén med den här serien är ju att den bara ska puttra på medan vi disco! Har zombie-disco. Ja, disco här så. Också. Så ibland är det bara jag och Walter, ibland är det Walter och Andreas, ibland har vi gäster, ibland är vi alla tre. Ibland, och så vidare, och så vidare. Alltid så håller vi på och sorterar jävla saker innan vi kommer iväg. Ja. Det är vad jag tycker. Men vi följer på den här gåsen. Ska vi avrunda det här avsnittet så blir det äventyr i nästa avsnitt. Så det här avsnittet, det här alltså... avsnittet sög. Vi försöker göra lite tricks med den här. Okej, okay, så nu blev det jättebra avsnitt. Ja, det var ju jättedåligt. Jag hoppar in och sen så börjar vi rulla mot ett äventyr. Ja, den har ju fastnat, kan jag säga det. Okej, okay. Nej, vänta, den backar. Vänta, jag fixar. Har du en granat så vi kan göra lite så här cool action-scen i sig slutet här. Åh, jag får ju inte det. Jag har inte det. Här har ni ett tips. Visste ni också att de här, kolla, Adrian, det här visste inte du. Zombie. Det här visste inte du, Adrian. Nej, okej, okay. Jag är en man som gillar tips. Kom si. De här stora, de kan man också få bensin av. Så att, och de finns borta vid farmerna och sådär. Ah, så det visste inte jag. Visste du däremot, Walter, att man kan fylla på en kantin i brunnar som finns på farmerna? Nej, men mitt tips var fett mycket bättre. Och ditt tips var först också, så du var etta. Ja, etta. Hade ni tittare, hade ni också en sån lek när ni var små att ni skulle komma först till bilen av alla syskon och så säger ni etta, eller ni kanske är små fortfarande, men då får ni införa den leken. Fast spring inte till bilar, spring inte på parkeringar. Det var en dum lek. Ja. Det var en väldigt dum lek faktiskt. Men vad tusan ni hakar. Men hörru du, Walter, hur går det för dig? Jag försöker avsluta det här. Nu jävlar avslutar vi det här. Åh, akta! Woo! Ja, det händer ingenting. Då vet vi att man inte kanske påspelar i alla fall. Jag fixar det här. Ja. Jag fixar det här. Snyggt. Tack. Men hoppar du in och chaufförar då? Ja, men vi ska väl avsluta den här delen för all del. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Ja, om du vill helt enkelt göra så att du dansar för mig. Dansa för mig. Åh, vad fan. Och den här i spridning också. Det var nästan så att du blev träffad. Här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stycken. Det blir spridning på 12 stycken bara, så ni vet i framtiden, små barn. Fanken. Ja, fanken. Vi ses i nästa del. Ha det så gott och spring inte på parkeringar. Spring absolut inte på parkeringar. Om det inte är en läskig man som jagar er, spring för all del då. Hej då. Hej då.